Webbkärnan är en av Sveriges största skoltävlingar där lärare och elever får lära sig mer om internet genom att skapa webbsidor av olika skolarbeten. 2017 kom Alviksskolans bidrag bloggen Matte United på delad andra plats. Flera år i rad har lärare från olika skolor i Luleå blivit nominerade till lärarpriset Guldäpplet. Guldäpplet lyfter fram lärare som utvecklar skolan i digitala verktyg och arbetssätt. Det är ett prestigefyllt pris med många nominerade.